Ja, för du vet att det var ju här i Linköping som man redan tidigt kom på flygplanet. Det var ju en Linköpingsbo, Bosse, som ja, Larsson, som kom på för det här med flygplan. Och det här var ju tidigt, 1100-tal. Vad du, hette han Bosse verkligen? Nej, det tror jag inte. Jag skarvar lite bara. Men du, där har du ju en sån här snabbing. Här har jag ett snabbt flygplan. Men där kan jag, där vet jag hur man flyger. Vet du det? Ja, det vet man. Eller jag vet det. Man drar i... Styrspaken där. Ja. Drar du den emot dig så går du uppåt. Ja. Drar du den från dig så går ju planet ner mot marken. Ner mot. Oh, herregud, ja. Ja. Nu blickar den. Så nu drar du spaken emot dig. Ja, lyfter jag. Jättebra. Bra, Björn. Bra kört. Wow. Get back there! Vad är det för bensin i den här? Det är flygbränsle. Ja, vad är skillnaden på flygbränsle och på... Nu sätter du mig... Nu sätter jag dig, men det här vet jag. Om du kastar upp vanlig bensin i luften, då faller den till marken. Men det gör alltså inte flygbränsle, den stannar där. Oh! Sådär, ja. Och så går du helt av på gasen. Det blir väldigt torrt i ögonen. Snart kommer det en vind, en vind, en vind och leker med mitt hår. Vi ser här. Vad roligt de har efter det. Det är som att jonglera. Har vi tre bollar igång? De flesta vet ju att Linköping är en universitetsstad och det har varit så länge och många läst sig till en oerhörd intelligens så att folk är lite för smarta än gemene turist som kommer hit. Så därför har man börjat skapa robotar som är lite mer lägre intelligensnivå då, än vi andra. Så att... Hej! Hej! Pratar du? Hur är du? I'm fine. Var är du ifrån? Ja, vi är från Karlstad. Mm. Solen skiner där. Ja, exakt. Jag visste det. Världens bästa hockeylag. LHC. Nu, alltså mera... Jag älskar dig. Det har gått fel i... Det har blivit fel i... Nej, men det kanske stämmer. Ja. Är du singel? Ja, nej. Är du singel? Nej. Du, går du... Så jag hänger lite med Folke här, för vi ska... Folke var... släkten, då? Visst var det häftigt? Det var otroligt häftigt alltså. Ett UFO! UFO! What? What? Hallå? Akta Björn, det kan vara utomjordingar, vet du.